Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Idag ska vi montera ett tryckledning eller tipputtag ifrån en omkastarventil som sitter på den här MF135. Och vi ska även installera en fri retur tillbaka för hydraulolja. Och det kan ju vara så att man vill driva från traktorn till exempel en vedklyv. Och då behöver man ju kunna köra returoljan tillbaka till traktorn. Och har man då en fri retur så vet man att den aldrig är spärrad. De här två ledningarna kan man montera där bak på traktorn i ett sånt här fäste. Och då får man en smidig åtkomst till snabbkopplingarna där bak. Så vi utgår ifrån omkastarventilen som sitter på växellådslocket. Och här inne i traktorn och börjar där och montera tipputtaget, tryckledningen ut. Den här MF135 den har en färnmohytt och då ser det ut så här inuti, då sitter en skyddsplåt över här. Den tar vi bort. Sen ligger det lite isolering här också. Och här under. Här har vi omkastarventilen. Just den här ventilen, den har en port som pekar åt det här hållet mot mig. Ibland så har de portar rakt uppåt. Och då kanske det passar att komma med en slang med en banjokoppling på. Och den varianten har vi också. Men just i det här fallet så kommer vi att gå ut med en ny slang för trycket, för tipputtaget här. Och så kommer vi att installera en helt ny slang för den fria returen. Så jag börjar med att ta loss den här kopplingen. Då ska vi lossa den gamla tipputtagsledningen här. Så, då är den lös. Då går vi bak och monterar loss själva snabbkopplingen där bak och dra bort hela ledningen. Då har jag monterat bort den här låsringen som satt här. Och nu ska snabbkopplingen vara lös. Ett gammalt dammskydd som vi ska byta ut sen. Så där lossar vi ledningen. Nu är den lös att dra åt sig. Så där. Den här ska vi byta ut till en fräschare modell. Det här gamla fästet ska vi byta ut till ett nytt som ingår i den satsen med slang och fäste och snabbkoppling och dammskydd. Så där tar vi bort det. Och här har vi det nya fästet med plats för båda snabbkopplingarna. Både den fria returen och tipputtaget. Ganska smidigt så får man båda anslutningarna ganska nära varandra här. Då sitter det där. Då är det dags att ta fram den nya tipputtagsledningen. Montera den. Här har vi den nya ledningen som vi ska montera. Sticker vi in den i hytten där. Kommer med den på det här sättet. Så monterar vi den yttre låsringen här. Så där hoppar den i och dammskydd följer med här också. Jag har smutsat ner det lite. Då ska vi montera den fria returen och då har jag redan
monterat nippeln och slangen i innerkant här, för det är så trångt så det är svårt att filma det. Men när vi byter kameravinkel så ska ni få se hur jag har gjort. Då har jag anslutit slangen här inne. Jag pekar med en skruvmejsel här, så hoppas jag att ni ser. Där inne. Först en adapter och sen slangen med en böj där. Och där ska vi låta returoljan gå in, tillbaka in i traktorn. Då ska vi ha in den fria returen i det hålet där. Så. Hoppar den på plats. Ska vi ha dit en låsring. Så, då sitter låsringen på rätt plats. De här kopplingarna är av typen push-pull, så att de frikopplar ju både om de trycks inåt eller dras utåt. Och givetvis ska man ha dammskydd i dem. Och vill man hålla isär de här två så kan man ju välja dammskydd av en annan färg. Så att man har en färg för tryckledningen och en färg för den fria returen. Men så här ser det ut när det är monterat. Nu ska vi bara gå in och avsluta inne i hytten och koppla ihop tippledningen där inne. Då monterar vi tipputtaget här på omkastarventilen. Då drar vi åt den. När man har såna här pressade muttrar på slangen så ska man inte överdra det för mycket, för att man kan deformera den muttern då. Så jag tror det här är lagom faktiskt. Då lägger vi tillbaka isoleringen. Där. Och så ska plåten in här också. Så, då är plåten på plats där och nu är det hela klart. Så där, då har vi monterat ett tipputtag och en fri retur för oljan tillbaka in i traktorn. Och satt dem i ett gemensamt fäste. Och därmed säger jag hej då för den här gången.